Hej Anna, hur ser du på det här med kameror på sjukhus, både i lokaler och på de som jobbar på sjukhuset? Jag tror att det är en viktig fråga för tryggheten, både för personal och för patienter. Vilka tre saker tycker du är det allra viktigaste just när det gäller den tryggheten? Det allra viktigaste är ju arbetsmiljön för våra medarbetare. Att de kan känna sig trygga på sin arbetsplats och inte utsättas för hot. Det är också en ökad trygghet för patienter att inte bli hotade av andra patienter. Och inte heller naturligtvis av medarbetare om det skulle vara så. Och jag tror att kamerorna har en avskräckande effekt, att man uppför sig lite bättre, och skulle man ändå inte kunna hålla sig från att hota patienter eller personal så kan kamerornas minne användas till att lösa brott. Tack så mycket!